to jest genial. Dobra. Krakram. Krakram. Hur är det med er? Jämna plågor. Jämna plågor, ja. Exakt definierat verklighet. Säg inte så. Mitt huvud är plågat. Jag känner in mig förlätt. Det säger som du säger. Direkt fick ett hela paketet för hans frågor inskannad. Alltså. Vill du gå, ska vi gå och sätta oss någonstans och fika eller? Nej, jag har lite mer motion i tankarna. Så att, vad bra att ni har bra skor också. Du har ju inte sett det där gallstenet och... Nej. Heliga runvatten. Jag bara varit där nere. Precis. Så det där... Det ska vi begravas? Ska vi begravas? Och återuppstå hela paketet, ritualen. Och sen hittar man ju då... Sen är det... Gå till toket. Imorgon är det brand. Jaha, det är eld. Jag är... Ja, jag vet inte vad som blir här. Vadå brand? Ja, men det är första maj imorgon. Ja. Och vad hade med brand att göra? Någon som är elda. Ja, du menar, nej men det blir ju Valborg. Då är det ju början av nästa vecka. Det är ju en riktig urgammal dag. Vi ska gå där så du kan uppleva gärdstenet, har jag tänkt. Du kan berätta till dina turkiska härskare så att vi kan alignera oss i en världsallians. Vi går ner. Det är det de säger de ska bygga. Ja, precis. Så det måste byggas precis i det andra. Då kommer inte att sitta i eld. Ja, kolla vilken port. Tunnel vi går igenom. Ja, men han har växt upp här. Kan du tänka dig vilken... Verkligen kraftig han. Jag gick med honom i Jordbro. Varannan människa hälsade på honom. Det var ju alldeles gudomligt. Den här jävla hålen. Nej, det här är ju självaste jordbornas... Men Jordbro. Berättade jag inte att jag flyttade till andra sidan av Stockholm i Bro. Ja. Och det är en annan del av detta. Mm. Ja. Så har vi det här det finns runt om i landet på andra ställen också. Och det är bara en huvudvärk, titta. Är det det? Ja. På vilket sätt då? Det ligger något gammalt missförstånd i det, tror jag. Och se som vi har det här nu med... Ursäkta mig, jag ska bara säga att det här ska vi stängas. Rättare sagt, vi ska återta den snart. Ja, tillsammans med Dagab lager som de vill flytta till norra Stockholm till september. Ja, det är huvudkontoret för hela norra Europa. Mm. Så det här kommer väldigt lägligt. Är det bara kontor eller? Jo, det går dock. Allting, ja. Ja, så fortsätt det där med bro, ja. Ja, det var inte bro, men... Om vi ser på det svenska statliga med... ...vinklinget och allt det där, så är ju de... De försöker stänga ner det. Ja, det hade de ju försökt i 1000 år. Men det hade de inte lyckats med. Vi måste vara här! Och slår på bröstet. Det är gammalt spår, men de... Där är det riktiga 500 spår, men det här är fabriksspår. Det här är jord- och industriområden. Och här är stort södra Stockholms matlager av Dagab och Åhléns. Var det här nu var brand eller? Och branden var precis där också, men det var inte det som brann. Det var plast på någon bygge som brann. Vad hette det? Det hette inte bentonit. Jag skapade lite fear för att det var matproblem alltså. Det kan vara... Nej, vad det? Ja, men det var bara en vecka sedan som det var jättebrand. Jag videofilmade och han såg det.
står ju i nyheten, nu står det att det var brand och nu är det livsmedelpris igen. De använder ju allt verkar arrangerat. Ja, det är väldigt väl planerat och genomförs klockrent. Vilken bild av det fick vad heter den här vandringen, det är den heliga vandringen, vad kallar de den? Pilgrimsvandringen till Jordbro kultplatsen. Så här har jag tänkt att bygga en kult, vad står det för? Kult. Ja. Här har jag tänkt att bygga en sån där folkdans restaurang snart. De har förresten nu utlysningar på Jordbruksverket för traditionell matkultur. Jag tänkte lämna in där en liten ansökan i samma veva som jag återtar Jordbruksverket. Ja, men de ger ju bara peanuts, men det blir ju symboliskt, du vet. Att jag förstår ju vad de gör, jag skickar in en ansökan, men sen slänger jag till dem våran boxa-check. Helt check, så de blir glada. Men det som har hänt nu senaste veckan är otrolig grej. Jag har ju lyckats skicka in till Ekobrottsmyndigheten och till polisens riksbrottsavdelningen anmälan på att alla riksrevisioner är krigshandlingar och kan inte godkännas genom riksrevisionen. Krigshandlingar. De kan inte godkännas årets revisioner och de måste ses över. Och alla riksbrottslingar ska avlägsnas med makten. Så det var helt fantastiskt att jag glömde ur mig det också. Oj, oj, oj. Ja, du är en förkämpe. Ja, jag är en imperator. Det är bara så det är. Men du, det kommer ju med tid. Skulle du åtagit dig den titeln, skulle du också hittat på en massa konstigheter, du vet. Det kommer med uppdraget. Men jag har inte fått mitt uppdrag. Ja, men du ska ju ta dig uppdraget. Det är ju ingen som kan ge dig den. Det kan bara tas. För, när det kommer till rätta så... Det spelar ju ingen roll hur många ger dig uppdrag, ifall inte du tar det så blir det ju inte gjort. Så här tycker jag om dig. Om du går förbi. Vad sa du? Om du går förbi. Den vill inte bekanta sig så värst. Men det var det fler säger. Han gör det så varsamt. Men de måste ju bort från vägen. Det kan ju komma cyklist vilken stund som helst. Precis. Och bort från... En, vad heter det? 1000 fot en gång? Nej, det är en fjärilslag. Vad sa du? En fjärilslag. Jaha, en fjärilslag. Han är vilsen alltså. Nej, på väg över till andra sidan. Snäll då. Ja, gud vad glad han blev nu då. Ja, så blir vi räddade också ibland. Så du reser nästa vecka, eller? Jag kommer på mamma. Jag kommer inte till er. Ja. Nej, alltså nej, vi kallar henne mamma. Ja, så menar du. Ja. Men vad heter det där föreningen som hon är mamma i? World Brotherhood Union. World Brotherhood Union med Lana Supreme Foundation. Lana. Jag ska kolla. Jag kommer ju aldrig ihåg exakt hur man uttalar det, är så långt namn. Jo, men hon heter Lana, tror jag. Mevlana. Mevlana. Ja.
reinkarnation efter de här gamla sufi. Ja. World Brotherhood Union Mevlana Supreme Foundation. Ja. Dunya Kadilisk Birligi Mevlana Yuse Vakfi. Ja. Så du har översatt delar av hennes bok, ja? Nej, den är översatt på svenska. Ja, du har bara skrivit över. Jag har bara skrivit av den. Kristoffer och jag är ju det som vi kallar ett råd. Så Kristoffer kom till mig för några månader sedan. Så nu är han i råd med mig med en och annan tjej, så vi är ju tre stycken. Och då har vi ju tisdagsstudie. Då sitter vi och läser högt. Vi ringer till Turkiet och så läser vi högt ett sånt här avsnitt av boken. Och så ska man, om man fullföljer det här programmet på 62 veckor då ska man skriva av boken. Så nu skriver ju han av boken, jag har skrivit av det. Jaha. Och vilket finanssystem de föreslår? Ingen finanssystem. Det är för att man blir... Som jag upplevde när jag kom från Turkiet för 2 år sedan. Då hade jag blivit utpekad till ett landcentrum. Om jag flög in över Stockholm, då var vi 9 stycken i Stockholm. Ja. Jag flög in över Stockholm, så menar jag att jag flög in i love-auran av Stockholm. Ja. Så det skapar ju bara energisystemet. Ja. Och så... Det blir väl kanske att det blir som en... Det är ett via då, som... referenspunkter. Det var befolkningen som har den samma typen av samtidigt som jag skulle släppa dem på den här energin. Som kommer in i samtidigt som kosmos. Ja. Och då blir den här boken, det blir bara som att vi blir referenspunkter för att vi ska stiga kollektivt. Ja. Och att rätt energi ska vakna. Ja. Så inte reproducera energi som vakna. Ja. Då blir ju det enda med kaos. Precis. Och det är ju liksom... Så det är där vi ska ha det där... Folk... Proven. Folkmusik och folkdans och... I skogen där? Ja, mellan tåget och det här vägen där. Ser du, det finns skogen där. Kan du bara ta över det lager där? Nej, men det är ju inte urfolksmässigt. Det där är ju industriområdet. Vi behöver ha ett skog av vildhet för att känna oss hemma. För urfolks... tradition, folkdräkter, du vet, och folkmusik och dans. Så det finns inga finansiella system som den där boken förmedlar alls? Nej, för det handlar inte, jag pratar bara om consciousness, medvetande. Det är det vi ska måste skapa. Det var därför jag trodde att det fanns kopplingar med dina grejer, för du pratar om frihet och... Nej, jag pratar inte om frihet, det gör jag inte. Nej, jag pratar om kärleksord. Ja. Och det är ingen frihet, man kan inte skapa då ondska. Det är man får inte vara ond. Nej. Så det är ingen frihet. Man får inte vara satanist. Frihet är att vara vad som helst. Ordet frihet innebär att vara vad som helst. Ja, du har rätt till att vara som du är. Men vi människor, vi är gudomliga. Men vi är gudomligt kärleksfulla. Men det tillåts inte till oss att vara det.
För vi lever i en ond, ett ond system av dödskult. Det är lite styrt från vissa saker. Men det är det som är nu. Det kommer till, det är inte detsamma. För frihet är ju frimurarnas ord, frihet. För då kan de göra vad som helst. För det är fritt att göra vad man vill till typ, ungefär. Det är inte väldigt farligt ord. Frimurarnas favoritord är det. Ja, väldigt missbrukt. När jag växte upp så trodde jag att alltså det här samhällsstrukturen var ju för att vi skulle fostras till att bli ansvariga. För jag såg hur min mamma var. Och att liksom, min pappa och mamma, de bråkade ju mycket. Mm. Vi var ju företagare och hade ju överflod. Men jag förstod ju aldrig som barn varför de håller på sådär. Varför är de så negativa av sig? Varför pratade min mamma så mycket? Kolla vad vackert! Det är så grönt nu. Äntligen! Gud vad vackert det är. Och det här, de här stenarna, de kan vara från gamla urfolkstinget. För här där är gallstenet, ser ni. Det är precis bredvid. Så de stod, våra förfäder stod här och dömde. Det är alltid inget. Och de som var onda och skadegörliga, de dömdes här i gallstenen. Kommer säkert för långt. Det är allt möjligt som har hänt. Och det är ju fritt. Det är frihet. Men det är ju en eget ansvar och det är ansvaret som inte tar. Ja, precis. Det där är ju en del av det som vi läser i boken också. Det är mycket. Men det måste finnas de här urgamla strukturerna. Det måste finnas föreningar som skyddar människor, inte bara löpa individer. Så. Du har aldrig varit här, Adrina, ja. Det här är en väldigt viktig plats. Det här är världen i gallsten. Primitivt, det här var människor var underutvecklade och det var samhället var underutvecklat när man då framställer de här i skolböckerna. Det är det som blir fel, då tror ju vi att vi idag är mer utvecklade. Man skapar en bild i människorna om att man är mer utvecklad nu än man var tidigare. För det är ju, om du läser den här, förstår du varför. Att du hade begått ett brott, du avvisade det från staden. Då skulle det här vara som en varningssymbol, så det skulle liksom symbolisera att så här moralen och ordningen och ansvaret. Precis. Man framställer ju inte sakerna på rätt sätt, så då bildas man ju en betingelse av det förflutna. Att man inte är nyfiken i det förflutna. Ja. Och då lär man sig heller inte känna sig själv när man då är avstegad från det förflutna. För det är ju, hur ska du då veta innebörden av en sten eller en träd om du inte har en relation till dem? Mm. Det är där som problemet ligger, att vi går i skolan och säger att det här är primitivt. Det betingar ju på en gång barnen till att inte vara nyfiken i sten eller naturen eller träden eller blommorna eller bien.
Samuel. Känner du Samuel? Ja. Här har vi, jag gjort en video om Samuel. Han har ju varit i armén. Vandrade, som jag kallar det, så jag fick nedkylning, så jag fick göra det här. Jag blev inte antagen till militärhus. Hur länge var du där och provade? Jag var ju där hela perioden då, men jag gjorde en massa olika saker. Jag fick ju lov att utforska fritt. Men vad roligt, så du har också det lite utbildning där, ja. Ja. Ja, det är ju fantastiskt. Men det är ju också en betingelse som du blir tilldelad att du ska. Jag var ju totalt närvarande. Jag hade sett på filmer och var ju förberett, så när de här blev rädda och vi blev hållt vakna och skulle städa hela natten. Så sa jag till dem, men det är bara städa. De kommer till att komma tillbaka till vi ska sova. Men de lyssnar ju inte på mig. Och här hade jag också Leif. Gerhard, som sjöng här och tog på sig just jobbet att vara skallförrättaren. Och vi har en video om det också. Och då låg här en bit av trä och en yxa på den här. Och så gjorde vi en video där han väntar på de skyldiga. Den finns på internet. Och han sjunger, han är en känd sångare och han sjunger såna där svenska sånger om skogen och livets slut. Uh-huh. Det var helt otroligt bra det blev. Helt. Så vi har förberedelser till väldigt välgjorda i allting. Nu är det bara att kamma in och det är sagt att alla som kommer att inte kapitulera från att bygga dödsskogen och döda och vår folk som får dödsstraff. Det har jag utgivit. Och jag har skickat in det till åklagarmyndigheten och ekobrottsmyndigheten. Och de som gör fel. Vad sa du? De som gör fel får det de förtjänar. De måste bortas. Det får inte fortsätta. Och det finns ju mekanism. Man behöver inte utreda och hitta på ett stort eller hur. Och åklagarmyndigheten är informerade, alla vet. Polisen är informerade, alla vet. Så det är jätteroligt faktiskt. Att det har gått hårt. Det här är i böckerna. Det här är vad som behöver stå i läroböckerna. Om lag och moral och alla måste ju få sina andelar i stat. Det finns man ju välja om man vill bli dödad istället för att dö. Man ska dö kämma för att döda andra. Men alla kan inte bli bödlar ändå, va? Så. Men du vill ju inte. Men vi kommer inte avrätta dem utan chans till andet. Alla får chansen till andet. Andet till alla fyra. Vi måste signera kapitulationsavtalet från dödsboet och så måste de signera övergång till kärleksordning. Du vet Kristoffer, i den här boken så står det att en människa som minst är medveten men räknas inte som en människa. Ja, så är det. Men vad är det? Myror. Nej, men de är typ. En människa som inte är medveten som inte är medveten. Men de är ju. De kan ju bli människor. Ja. Man kan ju bota dem. Och förmänskliggöra. Men just nu har ju de flesta blivit omänskliga. Då är de inte människor. Man behöver ju rädsla och ondhet och genomför satans sysslor.
för att få cash. Ja. Men vi snart kommer, vi kommer snart att komma bort från det. Det är bara 100 meter sen går. Vill du ha sand eller vill du ha grus? Vi ska gå ner snart. Det var som när man vandrade i Högertuppen. När man då kom på asfalt, då skrek man där fötter. Ja. Din önskemål kommer att beviljas om 100 meter. Hur kommer man under här nu? Jag vill byta till er de här stora stenarna. Och nu får du flytta hit att den kommer att sitta. Jag kommer. Ser ni de där stora stenarna redan där? Va? Det finns en hel rad av dem. Och sen är det där stora gropen som de har grävt ut för att förinta det här. För här stod tinget, här på åsen, ända. Här är första fortplatsen, de har grävt bort det. Och det är inte för att få sand bara. Det här har de gjort för att få bort den här tingplatsen. Som kommer att göra slut nu på deras dödskull. För härifrån dömer vi. Och det är ju helt klart att de... Det är skrivet i alla stjärnor. De har precis plockat ner småträden som hade växt. Så nu kan man verkligen se de där stenarna. Det här är de stora finstenarna. Som, och de har grävt bort. Hela tingplatsen ser du. Det är en stor karriär. Tingplats här. Ja. Och där är stora gravfältet där. Och här på själva... För det här är åsens topp. Det är klart att det stod på åsens topp. Och där finns en vit sten, ser du. Väldigt, väldigt märkligt. Men du sa att på Långholmen fanns en fängelsegrop? Nej, ett fängelse. Fast det var i början av 1900-talet. Det var från början av 1800-talet så hade de fängelse där. Jag tror det var där var sista avrättningen i Sverige. Men jag är inte säker på om det var den där som stod om där. Jag tror att det var hängning som var. Men det var någonting med guillotin som jag kände igen. Avrättningen i varje fall. Jag tror inte de hade guillotin här i Sverige. Det är franskt mera. Men de hade bödel med en yxa så som vikingatiden, tror jag. Och så hade de ju galgen. Nu ska vi gå över vägen och det blir inte mer fall. Ursäkta, till gravplatsen. Det där var ju... Det är precis, den är alldeles rustig.
Alla vill uppåt. Den också? Alla vill uppåt. Den här vill mest uppåt. Ja. Kolla vad mycket järn i den. Helt otroligt. Och kristaller, det är jättemycket. Ja. Magnetiserar bort dig. Det är du som vill upp. Det är väl det stenet drar honom. Det är själen i mig som vill flyga. Jag vill inte gå på i de här dåliga skorna. Jag har ju dåliga fötter, vet du. Alltså jag har jättesvårt med mina fötter. Här under. Det är alltid hård hud. Man får aldrig klippa bort. Och så går jag ut och går då, så blir det uthålligt att gå. Men när jag klipper bort, eller när jag går på stigar, naturstigar, då känner jag ingenting. Ja. Men jag går på asfalt och det blir så här, det kommer vara till tur. Nu går vi över, vi ska gå på sandstigen. Men lägg märke, det går ner nu, ja. Och där är fler stenar, ser ni? Ja. Så det måste ha varit här som det där tinget stod. Det är klart att de stod på högsta platsen. Det gör det alltid. Ja, det här är första i hela Nordeuropa. Coolt, det här är jordgeografältet. Som stod vid ett havsvik då. Det här var lite som ett samlingspunkt för... För hela Östersjöfolket. Och du ser sina där kullar. Det finns... Överallt begravningsplatser. Överallt är olika intressanta stensättningar. Där finns två stora runda stensättningsgravar, men vi ska inte gå så långt, för vi har annat att göra. Vi ska gå till ett annat ställe. Det här är dina barndomsplatser, va? Ja. Ja. Det var kanske inte heller gångväg då? Jo, det fanns inte. Det fanns där, ja. Men man tog inte så ofta. Ja. Vilka fina stenar, va? Begravde de som var dömda. Säkert. Det är väl hela området. Jag måste säga, det är ändå fin den där. M2A. Grattis, fin.
det var lite konstigt. Jag fick inte se att man sitter här. Bältet, magen. Det är liksom som att det är, ingen där, det är bara här. Bara här liksom, som en som ont i magen. Ja. Just det, nedre världen och övre världen börjar mötas. Det är ingen tunnel igen. Nu går vi tillbaka på den sidan. Och där har vi ett spår. Wow, okay. Ja, det är Västerhamn. Precis. Men jag tänkte att vi kommer gå till Västerhamn sen. Men jag tänkte ifall du vill se lite gravfältet där, så kan vi gå en 100 meter dit och tillbaka sen. Eller är det för mycket för gravfältet? Det går bra. Det är typ 2 kilometer till sammanlagt. För den där helhetslapp. Det är där man gick och lade vikingarna och lade sina offringar och två rum. Och här. Så på den sidan, och här fortsätter det, här är jättestort område med gravstenar, gravsättningen. Vi ska gå bara fram till kartan och sen går vi tillbaka. Folkkyrka. Ja, det är stenarna. Det är stenarna. Det är ju heliga platserna. Vid träden. De mäktiga. Och de där tallarna ska vi ta ner och bygga det där folkhuset. Urfolk. Museum och krog och allt där. Så de här tallarna ska bort. De där stora tallarna. Och då behöver vi hästar och
Det är sån här kraftigt för det. Det är återbygget som tränar kvällningen. För ett tempel fanns i Västerhaninge. Vi där kommer vi avsluta vår vandring. Så vi ser den här. Det är överallt de här scenerna. Och de finns i olika sättningar. Och de hade... Det finns böcker om Rodrigo-Aspergis. Stensättningar, de gjorde arkeologiska kartläggningar av dem 20-30 år sedan. Och här är ett väldigt intressant ställe, det här grottan. Det måste ha funnits här förmodligen ett fårhus eller ett krog. Jag tror att här var fårhuset. Där var krogen, eller tvärtom, där var krogen och här var fårhuset. Men det var ett stort hus här. Och sen finns de här groparna. Där var gångar. Det var gångar. Det var som tranchéer, militära tranchéer. När vi har fällt de här pallarna och byggt huset, vi behöver ju igen återupprätta här fårhuset. Fårhuset återupprättas. Så att inget växer igen. Intressant träd, va? Av tre stummar. Det är inte ofta man ser det igång. Det var nice. Det ligger något där, ja? Ja, det var, jag stod här och du kände liksom bara hur du skyltade ut med det som en pelare. Och så var det hela tiden liksom i hjärtregionen. Mm. Och så just sen så blev det som... Det blev helt tyst. Det då blir det som en tolkning av det motsatta där borta, det som här är helhet. Mm. Och det här blir som helhet. Mm. Kolla den scenen, det är så som en... Men jag vet inte vad det betyder alltså. Det är bara min interna scanningar. Ja. Och det här började när jag var i Berlin. Mm. Jag började inte känna det parken. Ja. Ja. Du har den förmågan i alla fall. Det bara började när jag kom igång. Det är så personligt, det är ingen som bryr sig. Nej, just nu. Där är skylten, vi går bara dit. Det är bara min egen läxa. Mm. Och där ser du den stora gravsättningen, den runda. Stenhögen, det är den äldsta. Den är jättestor stenhög, helt enkelt. Så vi har bråkat... Det är jättefint här. Så vi har bråkat med länsstyrelsen att de har ingen rätt att... hålla på här, för vi ska ha de här träden till vår... När jag läser med dem, det är väldigt intressant historisk plats. Det här är den viktigaste kultplatsen i Nordeuropa. Och de har förtigit det. Det finns inte museum här, inte någonting. Inte något minnesplats, ingenting. Och det är på grund av att kyrkan... förstår att det här är så häftigt att deras dödskult. Men
en Vasachef som sjunker, där kunde de bygga ett stort palats. Ja, precis, precis. Vi är så dumma, vi bygger skepp som sjunker. Vi, ja, precis, precis så är det. Så här kan du se allt, så alla gravplatser, de är runda. Gravsättningar, och det är alltingsplats, det är det det är. Det är domarringar på många ställen. Och här är den där gropen för huset. Och här var vi innan på andra sidan. Mm. Där började vi. Varför är det sådana här kärnor då? Vad betyder det? Kvadratisk, här är det sådana då? Ja. Det är helt otroligt vilken plats det här är. Man tror inte det är sant. Alltså. Så när jag kom hit... att det gjorde ju gettot, så trodde jag bara gud. Och sen hittar jag det här. Jag kollar, ser du? Så här alltså. Det är så mycket. Många hörningar betyder det. Här ser du svaret på din fråga. Jaha, det har det olika. Har du säkert geometry? Det måste ju vara connect med säkert geometry. Ja? Säkert. Nu blir jag konstig. Wow, shit! Man vet inte när det är någonting som aktiveras i ens kropp i den här tiden. Det är så häftigt det här, att man blir alldeles tagen. Där finns den där båt, bensättning. Men de hade skyltar, men de tog upp de tre bäckan och de har inte satt tillbaka dem. De har bara satt upp de två stora, färska och fina. Men de skyltarna som stod lite jämt runt och vinkade på domarringar och köpstensättningen och stora gamla stensättningen. Alla beskrivningar har inte återupprättats, så de har saboterat. När de skulle renovera det. Det verkar... Och de körde med traktorer när de tog bort träd där. Så vi har kämpat med dem jättemycket. Så... Jag har att vi ska ha något museum om det här stället någonstans här. Nej. Ingenting. Nej, inte här i alla fall. Nej, inte här. Nej. Men bredvid någonstans. I Västerhaninge eller i Jordbro. Ja. Det finns ju ingenting om det här otroliga. Det här är ju största Nordeuropas... Jag förstår vad det är. Jo, men det skulle ju kunna finnas. Västerhaninge är väl bra. Man kan komma av tåget och så gå en promenad hit. Som man, ja. Eller Jordbro. Eller båda. Varför inte båda, precis? Mm. Ha en första punkt där och så avslutning här. Och så kanske någon folkdans och folkmusik på plats. Mm. Så att man kan uppleva det här som våra förfäder hade. Mm. Det vore häftigt. Det vore kul för eleverna också. Ja. Mm. Vi har ju en tid att passa. Bra förslag! Ja. Ha det så bra! Hej. Vad sa du? Just det, den är där, precis framför oss här. Vi kan gå dit. Mm. Alltså, vad är röse? Det är det där stora. Vad symboliserar det? Det är det där stora sten. Men symboliserar det någonting speciellt? Eller? Men det heter röse när det är så många stenar i en plats. Det heter röse. Alltså, och det är äldsta. Det är äldsta platsen. Så vi går dit så du kan se. Och så går vi tillbaka sen. Jag tittade nyss på en serie om egyptologiska symboler. Vi ska bara se på röket där. Och så går vi tillbaka sen.
Då har du en liten skylt där, ja. Jag tittade på det som är utnyttjade med giftelåg. Ja. Det här är mycket kraftigt som du åker. Kraftigt är det som du skriver till, som du säger, godkännas in i minnen. Det där du gör den sista provningen. Ja. Det är där du väger. Ja. Det är väl det som är på symbolen här då. Ja. Båten genom livet också. Det är därför vi får den. Ja, det är ju fantastiskt att du har den. Vi måste vakna, vi måste bygga. De gör en någon slags business när det är hela. Det är inte så många. Där är det. Här är ingången. Någon på något sätt. Och här är skeppet. Ja, det är nosen. Och den andra ändan är det där trädet. Men det måste ju ligga djupare grävning i här. Ja, det är klart. Det är ju många lager av århundraden som har hett. Och det är där uppe. Där och där står en på. Där är början och där är slutet. Okej. Okay. Det här är sidan med det. Ja. Precis där det slutar stenarna, där var havet. Ja. Havsvik. Så det måste betyda när de kom hit så kom de in i en rödnöd som gjorde att man inte kunde, man kunde inte gå till attack på det. Ja, det var ett, fredsställe för fred. Och fredstinget. Här är freden som rådde. Här var heligheten. Här är freden, kärleken. Här kom man och bestämde hur man ska skapa fred. Du kan inte göra någonting. Du får inte kraften till att vara helig. Du får väl liksom kraften till att komma in. Men du får inte lov att, du får inte lov att göra någonting. Du får bara lov att komma in. Och sen så. Så då måste det vara så att de här människorna då som då har levt livet, som stod livet och olika grejer, det var de som fick kraften, för de visste att de kunde möta den här. Här möttes de och skapade kärleksordningen. Och det här är källan, det är det äldsta. Så du ser, det är såna stora ringar här. Överallt finns de. Och där finns såna där, ser du? Som står vackra.
Ser du någon har satt en ros där? Ja. Ja.
Ja, där nere, ja. Var vattnet. Och där var stranden. De hade... Stockholmsmuseet hade utgrävningar här i flera år. Jag känner inte den där professor som leder dem. Jag har blivit goda bekanta nu. Så jag kommer att ge dem lite sover. Vad är det där för chans? Eller är det här något som är mer från badrummen? Nej. Men däremot så sjönk det ju väldigt mycket i Lettland. Folk sång och... Nu har vi långt bort. Vad sa du? Det är Årsta havsbad som ligger. Det är 5 kilometer ungefär, ja. Mm. Och det stiger ju upp väldigt, Sverige. Sverige stiger upp hela tiden. Det är väl 2 millimeter per år. Om inte 5, någonting sånt, ja. Nej, inte 5, 5 är det inte. Ja, kanske. Ja, det här är väldigt stort. Det här jag började när jag kom. Jag började med det här stället och gjorde eld där. Det var 6 år sedan när jag kom tillbaka från Lettland igen. Jag hade förlorat mitt stora fina lettiska församlingsgård där banken Nordea stal den för mig. Då var här. Jag läkte mina sår. Och där var elden. Och här har jag också förlovat min dotter och hennes man och gift dem. Så vi har den gård i Lettland. Så du tog Nordea. Ja, men Nordea har tagit allt nu. Vet du att det är Nordea som har Sveriges domstolar nu? Sveriges domstolar är på Nordeas konton. Och Nordea är finsk bank nu. De stal hela postgirosystemet där alla personnummer av hela Sveriges befolkning var. Och nu har de rubbet tagit till Finland som privatgods. Så det här är en väldigt stor utredning som är nu så gott som avslutad. Nu är det återtaget som gäller. Nu avrättar de ägarna bara med injektionerna. Så. Ja, nu används de bara som avrättningsbar boskap. Pjäser var förut när de var slavar bara, nu är de... Jag tror inte att styrstadiet är över. Nu ska de bara avrätta folk. De behöver inte längre folk. De har ju skapat robotar. De ska ju ha drönare, så som i Kina, drönare och Robotocops, som i den där filmen med Schwarzenegger, du vet. Terminator, precis. Så vem ska du hålla igång alla de där robotarna då? Ja, 5G, 4G, du vet, de har ju jättefina system. De har kommit jättelångt, IBM, om man kollar IBM-system. Och... Jag jobbar med IBM, de är inte så duktiga som de är. Mycket problem med... Ja, absolut. Men det var då det. Nu är det i Kina, du vet, och Asien och allt är sammankopplat. Det går ju framåt exponentiellt.
Och de har kopplat hela Hongkong och Kina hit till Europa ett par år sedan. Och nu börjar de bara initiera människor med gifterna så de blir av med dem. Jag har sett hur de har lyckats med det. Svenskarna är lite, har haft lite lyxställning här. För svenskarna har varit mera som slavdrivare i hela världen. Och de har haft rätt bra ordning här. Men om du kollar vad de har gjort med Ryssland och med Baltikum och Ukraina. Typ, de är helt... De bryr sig inte. Och jag tror att det är det de börjar införa i Sverige också. Och svenskarna har inte förstått riktigt att det här är slut. Svenskarna är inte längre, behövs inte längre som slavdrivarna. De är nu också för avrättning. Precis som alla andra. Och jag har ju sett det här, du vet. Jag var i Lettland. Jag har... Som sagt, jag hade ju lettiska föreningen i många år. Och jag har sett alla dessa människor, underbara, starka, otroliga människor jag hade i min förening. Erfarna, militärer, akademiker. Men de fattar inte att game over. De är så fina, men de ser inte farorna. Och de går på alla, vad heter det? Kraftor, ja. Ska vi börja gå mot restaurangen? Mm. Så man behöver verkligen organisera sig nu för att inte bli mördad. Den som mördar kommer bli... Den som inte får vara kvar. Ja, det är fint. Jag har sett många säga det och dö sen. För ingen organiserar sig. För att döma de här. Än så länge så är vi bara några stycken, va? De dömer sig själva. Nej, det är inte så. Det finns en organisation som tar i saken. Det är det som blir mer. De går... Så går de via och försöker guida dem till annat. Som är till deras fördel. Så det är så de vinklar. Det är det som kommer fram med sig. Bara ta det lugnt. Det här är året ut. Nej. Där har du fel. Nästa våren är för sent. Nästa våren kan inte återtaget ske längre. De kommer försöka nu under sommaren införa karantänläger i Sverige. Och de kommer försöka dra dit folk. De sista som är motståndsrörelse. De kommer försöka under sommaren redan avrätta dem. Och de som har mottagit vaccineringen, de kan de ju fortsätta skicka långsamt. Det här går väldigt fort. Det här kommer gå jättefort nu. De förstår ju att de har väldigt kort tid. För det är ju uppenbart att de har förgiftat och genmodifierat. Och de måste fixa det här under den här sommaren. Så det är därför de håller på nu med NATO. De kommer att försöka nu... NATO kommer att avrätta sina egna människor så som de har gjort i Lettland, så som de har gjort i Ukraina, i Ryssland. De har beprövat det här. Det här har de gjort i andra länder redan. Jag har försökt i lång tid. Det är sådana här saker som kommer komma upp till ytan nu och kommer göra folk mer medvetna om läget. Även de som är vaccinerade, men de som är vaccinerade, de sitter i en viss klo
Göran. Det är inte så mycket att göra åt den situationen. Både andra makthavarna. Det finns någon som står vid sidan om det hela här också och jobbar mot det. Så du har en poäng i det här med att man behöver ställa upp och göra vissa det saker. Det behövs en organisation som kan, som står upp och hanterar. Och det har jag ju skapat med Leif. Mm. Men vi är alldeles för få. Och jag tror inte att det kommer bli många fler nu. Så ärligt talat, det ser väldigt drastiskt ut. Jag har sett hur de mördade mitt lettiska folk. De har mördat det. De har drev ut 1 miljon människor och det fanns bara 2,6 miljoner. En miljon drev de ut de senaste 20 åren. Genom arbetstillfällenas avsaknad. Mm. Någonstans är de och syftet med det som har hänt. Det här är en stor fråga. Utspridda. Jag tror att det är rätt enkelt. För det, du vet, det finns de där rättegångarna mot Ghislaine Maxwell och Epstein. Har ni hört om dem? Pedofilmaffian. Ja. Och prins Andrew. Så folket har ju nått, det har ju avslöjats väldigt mycket. Så de, folket har nått. Kommer. Så folket har nått dem på väldigt nära och, att arrestera de här. Och då har de tänkt, jaså, tror ni att ni ska bli av med oss? Nej, vi ska mörda er hela rubbet. Så skapar de 5 olika dödsläger nu. De delar jorden i 5 olika dödsläger. Och Turkiet står där och väger. Återgång blir den här undergången. Jo, vi får ju hoppas. Men människor organiserar sig inte. Men den där tjejen, kvinnan i Turkiet. Deras, Turkiet är ju inte där vågland, de är med ena foten med Ryssland och är med andra med väst. Kolla vad fint, oj oj oj. Ja. Ja, de är inte där vågare i vägskålarna. Fast Putin är ju död för länge sedan. Det här är ju dubbelgångaren. Så, och han är ju också fyrd. Så det här är alltid fejkat. Både fel där medan de skapar olika böcker. Men om de är till ett sår. Ja, allt är ju stenkast. Det är ju stenkast för att man ska inte testa mänskligheten med det. Det är ju liksom som jag har pratat med min familj. Ja. Många år. Nej, ingen politik. Nej, ingen ekonomi. Nej. Ja. Alltså det är som det sker. Ja. Och när jag, som jag sa till när jag var i den här NGO:en nere i Amsterdam, som då vill jobba med ny regenerativ ekonomi. Det finns ingen intellektualitet. Alltså vi var 18 människor från många olika typer. Men de vill inte se helhet. Nej. De vill bara liksom, nej men jag håller mig här för jag vill inte bli okompis med dig och ja, men jag har det här och alltså det är så här. Ja, väldigt passiva blir det. Det är sånt här lek. Jag komprimerar ju de här 8000 sidorna i en presentation på 10 sidor. Yeah. Så börjar jag prata med dem och säga, men det här är vad kontentan är. Mm.
Och då får jag liksom med. Vad är det med människan? Och du vet, jag har ju jobbat nu i 20 år med att försöka få människor att organisera sig. Men de gör inte det. Mm. Du, så man kan ju faktiskt delvis förstå. Det är också en tid, för till exempel som nu har jag den här båten. Det är att bygga en relation till den här saken och vårda den och ta hand om den och veta hur du ska ta hand om den. Det är också en mödosam process. Ja, absolut. Du är osäker, du är som en katt som går runt lite. Mm. Ja. Alltså, är den här mjölken, är den sur eller är den dålig eller är den god? Mm. Och så går du runt. Och så går du runt. Så händer ingenting. Och så säger jag till min kompis. Ja, nu måste vi göra någonting. Ja. Så nu är tiden snart. Ja, vi gör sådär. Och så båtarna, de har ju skäl. Ja, de har ju skäl. Det är ju... Vi ska träna på allt förra sommaren. Vad heter er båt? Capella. Ja, en kvinna alltså. Ja. En kvinna. Och så har vi Mercury. Det är motor Mercury. Det är Mercury. Ja, ja. Så Capella och Mercury, de är för. Det är väl en könsdiskriminering på båtarna, va? Ja. Capella är ju ett kärntecken där. Ja. Lite förstått så det är en könsdiskriminering. Ja. I himlen, det blir... Mm. Så antingen kärnnamn eller så får de kvinnanamn. Ja. Acapella. Kom. Capella. Kappen. Capella är ju kärnnamn. Det är en kärnnamn. Så vet jag om jag går och googlar på det. Capella är kärnnamn. Eller kärnkonsultation. Hej. Äntligen gräset har börjat bli grönt. Det är rätt sen vår i år. En allé hade blivit, ja. Det är ju väldigt arbete att inte förlora åkrarna till bostaden. Träden är glupska däröver. Klockrent skandinaviens bourbonte. Så de har byggt det på våran urfolk. Tempelplats. Det var väldigt pirataktigt gjort, måste man säga. Man ville inte ha den på ett nytt plats. Man ville ha det gamla platsen. Och det där finns en blå stuga som var fint för föreningens stuga. Den köpte de rent av från finnarna. Så de har hela det här. Och jag pratade med den ansvarige bara 2 veckor sedan. Och jag träffade honom här. Och han sa att de har ingen kontakt med kommuner eller med samhället här. De är för sig själva här, så de får göra vad de vill. Där är deras också ett samfundshem.
och rita. Men här är gamla äldre boendena. Ja, det kan jag förmodligen. Ja. Det är bakom den. Det här hör till den föreningen. Där ser det ut, de är blå allihop, båda två. De hör ihop säkert. Och så har de alltid stängda dörrar. Man kan inte komma in i kyrkan någonting. De bara gör fint. De har massor av rödhållsarbetare. Nej, du kan inte komma in i kyrkan. Hon kommer den vita kvinnan, så vi kan fråga henne någonting. Karl 16 augusti på Drottning Silvreva här 1995. Hej hej! Hej. Jobbar du där? Ja. Jaså? Mm. Brukar ni ha häftet någon gång? Ja. Om du ser bakom där, ja. Då har vi gudstjänster och så, och det är öppet för alla. Okay. Det här är för medlemmar som har varit medlemmar ett tag. Ja, ja. Mm. Okej. Okay. Men de hade ju öppet hus här. Jaha. För allmänheten. Jaha. Jag måste kolla lite. Ja. När ni har det, ja. Ja. Då har vi. Och de kommer väl att ha någon renovering, stor renovering, men då blir det nog öppet hus också. Ja, för det blir renovering här. Ja, fast vi vet inte hur det är här. Och innan det ska det vara öppet hus. Det vet jag inte. I samband med det. Det blir väl efter den när renoveringen är klar. Tack så mycket. Ha det så bra. Den börjar bli sen. Halvtid. Det fika borta. Ja, det är bästa fika. Det borde vara fika. Ja, absolut. Det är jättefint att se där. Fantastiskt fint. Är det tåg här ute? Jajamän. Jag ska utnyttja honom till att fixa hjälp med båten. Vi kommer upp på sjön. Ja. Och här finns Klockargården. De här röda husen. Där hoppas jag att vi ser den lokalt då, den brukhållstidningen. Vi kan kolla här då, de har ju 10-5 ljus och har de mobilhantaren där. Ja, precis. Eller 6 här. Vad är det här för något? Ja, fint. Jag vill att vi går här förbi, så ska jag kolla om de har fortfarande
en lägenhet tom här som jag hoppas att vi som utfolkstänger kan ta över. Har du varit där? Ja, jag var ju. Var det fint, ja? Det var ju en ungdomsgård. Det är ungdomsgård med gamla anor som man säger. Ja. Det där är en tandverksbutik. Ja, det är det vi försöker få här. Ni ser, det är en fantastisk affär. Vi måste gå in, vi måste uppleva det här. Det är helt otroligt fint. Hemskt. Det är Joakims kast. Ann-Marie Nordberg och hennes man Oden, vad hette han va? Tår hette han. Ja, vi hade så roligt. Ja. De var så härliga. Ja. Det är så fina grejer ni har. Jag köpte en sån där för att den var bara ljusare och större. Det var Margareta hon heter som tror jag. Jaså, det är inte bara en tjej. Ja. För jag fick inte den här fina kanten på den nya, men jag har en gammal grön. Och den har den fina kanten, ja. Och den är så billiga. Kolla vilka fina kanter alltså. Gud alltså. Det kostar bara 150 spänn. Det är så otroligt alldeles. De sätter ju sina priser själva. Här kan man komma och väva. Man kan göra de här. Kolla på den här alltså. Kolla på det här arbetet. Och på den andra sidan, den är vändbar. Kolla, riktigt hårfint. Det är helt otroligt fint. Kloka ögon. Ja, vi har bara passerat förbi. Ja. Jag vill bara visa till killarna vad vi har för guldgruvor här. Ja, visst. Jättefina handvävda. Handvävda handdukar vi kan välja på. Bara 170 kronor, sånt här handarbete. Du har alla möjliga färger du kan välja på där. Kärleksfärg också. Ja, det är så varm färg. Ja, precis. Ja, det är den sista vi har.
Om vi inte har kort så blir det swish. Lite pastellfärgade. Och så varma och goda. Väldigt sköna. Solig. Linnet, den varar ju evigt. Ja. Det är ju så starkt. Ja, visst. Ja, så ni kan ha stödverksamhet med Litauen också. Ja, det är kvinnor som sitter där och gör den där handen. Ja, vad häftigt, häftigt. Mm. Vad ni hinner med. Mm, det är fina saker. Ha det så gott. Tack så mycket. Hej, hej. Vi kan ringa på Joakim. Han är jättegod. Han är också, känner du honom? Jag är ju en sån där med namn, va? Joakim. Joakim, ja. Han har något tyst efternamn.